Ja, mina vänner, nu är Jonas Öhman som ska leka matkritiker igen. Som en del känner till så är jag väldigt förtjust i amerikansk sydstatsmat likväl som mycket musik från trakterna. Jättegott, men inte alltid så nyttigt. Och nu ska jag testa ett substitut till Southern Fried Chicken gjort på korn. Som jag för säkerhets skull då servera med hemmagjorda plantation rolls och bearnaisesås. Men föremål för testen är den här skönheten. Något som ser ut som en lagom någon brun bit Southern Fried Chicken. Ja, kyckling var det inte, men det var väldigt gott. Det är någonting jag kommer att äta igen. Och jag äter faktiskt helt vegetariskt eller veganskt ett par gånger i veckan.